Ja, sen är det egentligen inte riktigt kanske. Icke helt. Nej. Vad sa du? Det var jättefint att ligga in på fjärden. Ja. Samma. Ja. Ja. Och det är bra för man får till att ge belöningar med sin ligga. Ja. Jättebra. Tri. Bra. Ja, duktigt. Lite högre upp. Ja. Ska jag flytta dig eller? Jag vill bara vända. Åh, oh, vad duktig fin! Om jag klarar att få dig till att bjuda på ett ligg när jag går bakåt, så blir jag jätteglad. För det vill säga, då kan jag bestämma mig för om det var bra eller inte medan jag går. Om jag säger ligg och de lägger sig, men det var inte så jättebra, då är det lite svårare att bryta för det. För då tränar jag på både att höra rätt på signal och gör det riktigt. Med rätt teknik. Men om jag inte har det på signal, då tränar jag bara på signal. Själva insatsen så först, utan lägga sig direkt. Ja, och inte gå för mycket. Så jag tycker det är bra om du får att lägga sig trevligt. Ja. Så blir det bra. Ja. Så egentligen bara avvakta nu, eller? För att se om hon är det. Vi kan också ta en sak. En sak. En sak. Och en sak. En lätt för att få en på tanken. Så är det en lite smörgrad.
tar de langt ned med en gang. Der. Luktig kjei! Og så forsøker du en gang at du har hendene langs siden av kroppen. Det var litt sånn som jeg snakket om i sted. Nå gjorde vi det litt svårere. Ok, men da er det ok at du la seg bra teknikken.